Jag tror alltså att vi är så frigjorda numera att vi behöver inte det som kallas för tantsnusk. Man kan tänka sig att en viss form av erotisk litteratur var nödvändig förr. Det var hemligt, det var farligt, det var förbjudet. Nu, ingenting är ju förbjudet, jag fattar inte att de tycker det är kul. Ja, författaren Sonja Axelsson, hon har inte mycket till övers för tantsnusk. I damernas onsdag i TV2 får ni höra varför. Men ni ska också få tips om riktigt bra tantsnusk. Och så ska ni få träffa en doldis i schlagervärlden. Kvinnan bakom mitt eget blå Hawaii. Är jag här i Sydens land i mitt eget blå Hawaii? I morgon onsdag ser ni damernas. Jättan fortsätter nu en 24-gård och berättar för alla barn om Kalle och chokladfabriken. Och här i Sverigekanalen är det dags för vårt nya kvällssällskap, Café Falun. Idag är Lill-Babs gäst och välkommen säger vi till Isabella Kalif som programledare. Till Café Falun. Vi ska sända 3 veckor härifrån Falun. Och givetvis innehåller de 3 veckorna ett litet smakprov ifrån VM. För här är det festyra i Falun.